För några år sedan gjorde jag ett filmprojekt i ett jättevackert område i norra Italien. Och jag minns så tydligt att lokalbefolkningen sa att det är egentligen ingen idé att du fokuserar på någonting under ytan, för det finns knappt något liv där. Det finns ingen fisk längre. Allt är borta. Jag trotsade det, så jag tog mig ner under ytan och hittade mot alla odds mängder av öring. Ja, förstås blev alla människor där jätteglada, och jag också förstås. Ja, runt om i hela Europa så finns det små fickor av fantastisk natur med oanade rikedomar kvar. Och förstås även här i Sverige. Jag har själv jobbat mycket runt Östersjön. Trots den enorma bottendöd som vi faktiskt har i Östersjön så finns det många, många fantastiska platser kvar. Och det är de här rikedomarna som vi måste fortsätta att skydda. Till exempel Doñana nationalpark i Spanien, Ortobach nationalpark i Ungern, hela Pådeltat i Italien och Taavavuoman här i Sverige. Så om vi bara ger naturen en chans så kommer den att repa sig. Men vi i Sverige och våra grannar i hela EU och hela Europa behöver jobba tillsammans för att stärka skyddet så våra naturrikedomar inte slösas bort. Det handlar om att du och jag kan gå och rösta och välja vår egen framtid. Bidra till en levande värld. Så lättast är att du går in på www.wwf.se och där kan du få reda på exakt vad som står på spel.